Jaha, god vänner, då får jag be er att ni slår er ner och så ska vi ta itu med nästa programpunkt som då handlar om årets årsbok. Och som ni vet så heter den Gustaf Fröding och Kristinehamn, som jag har nämnt flera gånger. Och då är det Fredrik som har varit redaktör, och han har då med sig en annan styrelseledamot som heter Johan Andersson. Det är ju modernt att ha en sidekick nu för tiden när man gör program. Och det har han beställt. Dessutom har han beställt att jag skulle sjunga någon sång emellan också. Så vi får se. Vi har en halvtimme på oss ungefär. Vi gör vad vi kan. Varsågod Fredrik. Tack så mycket. Trevligt. Jag tror till och med jag tar ordet där. Och för senast vi satt här, du och jag, så hade vi ju varit med i en annan, inblandad i en annan årsbok om Gustaf Frödings tid i Mangskog och Brunnskog. Och det vet jag ju väl varför du är specialintresserad av, för där har ju du dina rötter mycket. Men hur kom det sig att den här boken blev aktuell att ta initiativet till? Det var väl det att vi såg i styrelsen att Kristinehamn är lite om en vit fläck på kartan. I Frödingvärlden, och Gustaf Fröding är en liten vit fläck i Kristinehamn, och det behövde vi rätta till. Så därav att det här året och den här årsboken blev ett Frödingår. Precis. Det är ju rätt konstigt egentligen, men jag kände nästan att jag skämdes lite grann för min okunskap kring Kristinehamn. Men man får ju lite, man känner ju att man är i gott sällskap när till och med Ingmar Eliasson säger att inte heller han såg Kristinehamn som sin, som liksom Frödings. Ja, det var självklart för honom att Karlstad var en Frödingstad och man åkte dit till Alster och sådär. Men Kristinehamn var inte det riktigt. Men varför är det så, tror du? Det är ju, han bodde ju där länge. Ja, de blev ju bostadslösa, familjen Fröding, och efter några år i Lund hos morbror Jakob, som ju var riksdagsman och hade en tom bostad som man kunde låna, så ville man ju vända kosan mot Värmland igen. Och de hade ju egentligen inga kopplingar till Kristinehamn. Det fanns några släktingar avlägsna, så man umgicks inte med dem varken förr eller senare. Och ibland så var det föreslaget att det skulle vara det frireligiösa intresset hos Emilia och Ferdinand Fröding. Men det där intresset, för de var religiöst intresserade, men det frireligiösa intresset verkar ha väckts under tiden i Kristinehamn. Så det är kanske snarast en anledning till att man trivdes och man stannade, snarare än att någonting som lockade till Kristinehamn. Och då är det ju snarast, tror jag, den gynnsamma bostadsmarknaden i Kristinehamn som gjorde att man valde att flytta dit. Karlstad var ju utplånat 1865. Så det som fanns att tillgå i Karlstad, det var nybyggt, och nyproduktion är dyrt, det vet vi. Kristinehamn, där fanns det bostäder av varierad prisklass. Och då började man hyra, först nere vid Södra torget och sen i huset uppe vid på Nya Kyrkogatan. Precis. Och sen köpte man det och blev ägare till Frödinggården, som vi säger idag. Precis. Den här väckelsedelen av intresset, eller det som blev ett intresse för dem kanske främst, det var ju ett kapitel. Ja, det kom ju att prägla Ferdinand och Emilias tid där. Ferdinand sökte sig till missionsrörelsen och Emilia till metodistkyrkan. Det är ju någonting som i tjocka Kristinehamns historia, det är ju tre sådana här klassiska volymer med stadshistoria som städer gav ut om sig själva på 50-talet. Och i de nästan 1000 sidorna så nämns det i en bisats att Gustaf Fröding har bott i Kristinehamn överhuvudtaget. Och det är när man berättar att Emilia var provmedlem i metodistförsamlingen. Det är det enda som nämns. Och jag blev chockad när jag läste det. Ja. Det var ytterligare en anledning till att skriva boken. Precis. Ja, precis. Och det har ju då att just den perioden är viktig, det har Carl-Johan Ivarsson belyst i boken. Vi har ett kapitel om väckelsemetropolen Kristinehamn, där han går igenom hur Kristinehamn kommer att bli det här Värmlands Jerusalem, som man kallade det för på den tiden. Som var ju ett centrum för många frireligiösa rörelser på Gustaf Frödings tid. Precis. Ja, nej, det är spännande del. Han har boken som han är religionshistoriker, Carl-Johan. Ja, han är lärare och kyrkohistoriker. Precis, ja, kan man säga. Ja, intressant. Men kan det vara så att man, lite fördomsfullt så hade jag för mig att man inte ser jättemycket av liksom
Kristinehamn i hans diktning på samma sätt som man kanske ser Karlstad, Alster känner vi till, Strövtåg och Hembygden och allt det här. Och vi, även Brunskog och Mangskog vet jag flera dikter som handlar om. Liksom. Men jag hade dålig kunskap om dem. Men hur är det med spåren av Kristinehamn i själva diktningen? Nej, det är väl så att Alster överskuggar just barndomsåren. Och det har väl gjort att det här missförståndet att man kan ju läsa i biografiska texter om Gustaf Fröding att han föddes och växte upp på Alsters herrgård trots att han bodde här i ett halvår och sen bodde i Kristinehamn. Och det är väl för att han drömde sig tillbaka till det Alster som de hade förlorat ur släkten och att han tillbringade mycket tid hos farmor på Gunnerud. Det var ju släktens samlingsplats. Och då kom alla de här drömmande och tillbakablickande lyriska dikterna. Precis. Kom i hand om det. Men jag har ju försökt att gräva i källorna. Vad kan man hitta av Kristinehamn i Gustaf Frödings diktning? Och det är egentligen ganska mycket. Han hade tänkt sig att i Gitarr och dragharmonika, alltså debutsamlingen, så hade han tänkt ha med ett stadsepos. Om man tänker sig Fritjofs saga skriver han om i ett brev till sin syster Cecilia. Där det är växlande versmått och man skulle då få följa en stad från en slumrande småstad. Och hur staden får järnväg och det kommer nya impulser. Socialismen kommer och nykterhetsrörelsen kommer och så vidare. Och i slutet på boken så skulle människorna vara mer obehagliga och mindre oskuldsfulla. Okay. Och det hade då blivit en modern stad. Så det var ingen direkt positiv utveckling härifrån? Från omodern till modern stad? Ja, men han välkomnade väl utvecklingen. Ja. Det gjorde han, men han ville beskriva det. Mm. Och då skulle han ta, det skriver han också till Cecilia, att han ville blanda sina egna minnen från Kristinehamn och från Karlstad. Och mammas minnen från Biskopsgården i Karlstad. Just det. Och det där har ju varit litet, alltså det lilla som Kristinehamnar själva har skrivit om Fröding, så är ju här eller satt en liten sten i skon. Alltså varför har Karlstad snott alla våra dikter? Det är ett trätoämne. Ja, det kan man fråga sig. Så, men jag tycker vi kan lägga ner den diskussionen och konstatera att väldigt mycket är både och. Mm. Men det finns ju det som är väldigt lätt att knyta till Kristinehamn. Stadspumpen på Södra torget var ju det som man hade mitt framför näsan under de första åren i stan. Och det här vi tänkte utnyttja våran styrelseordförande. Det är så behändigt att ha en trubadur som ordförande. Ett exempel på det här är då när han finns det mesta längsta sammanhållna som finns ur detta stadsepos bevarat. Det är en skvallerhistoria som utspelar sig runt torgpumpen där de står och skvallrar om det man ser runt omkring i stan i Södra torget. Så skulle vi kunna få ett exempel, Björn? Ja, då får det bli Caféfröken går förbi. Dikten som hör ihop med den som lyrikpristagaren sjöng förut. Det förskräckliga levernet på kaféet. Strax därefter kommer Caféfröken gå förbi och jag har gjort några melodier där. Där går Fia Bergmans stackar, tror sig vacker som en dag. Vacker hon och jo jag tackar jag. Men förnämligt ska det vara, jo mensan gud bevars. Se på livet, titta bara, det är sidens arsch. Hur hon skepar sig och svassar med sitt röda parasol. Jojo, men vad tocke passar för ett tocke troll. Men en ska inte tänka illa, en ska inte måla svart. Men nog vet en lite vart. Se hur herrarna på banken titta ut på lilla vän. Fia har det alltid tanken, jojomensan, jojomän. Hon är allt på halkan, stackar, det går allt på token dag. Fröken hon
Och jo, jag tackar, jo, jag tackar jag. Jag önskar en till med en gång när ändå Björn står med gitarren på magen. Ja, och då pratar vi om en som jag gjorde väldigt tidigt, som heter Stadens löjtnant. Vi ska se att jag fixar den också. Det är ett tag sedan. Vem kommer, vem rider, vem kommer till häst och kors i alla tider, se löjtnanten rider. Se fruarna i hörnen, se pigorna i se fruarna i fönstren, se pigorna i hörnen, se löjtnanten, han sitter som en prins på sin häst. Drum, drum, dum, daram, drum, drum, dum, dara. Och gud vad han är vacker i sin vita väst. Se solen, den lyser på löjtnantens ritt, se stövlarna, de skina så blanka och fina. Han är så rak i ryggen, han är så smal om livet, hans rock den är av sista och av yppersta snitt. Tram-taram-tam-taram, tram-taram-tam-tara. Nej, titta ni, nej, titta ni, nej, titt, titt, titt. Se löjtnanten småler så mild som en präst, se löjtnanten vrider mustaschen och rider. Han hälsar uppåt fönstren och nickar neråt hörnen och sitter som den finaste prins på sin häst. Tram taram tam taram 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 tam tara. Och gud vad han är vacker i sin vita väst. Tack Björn. Som sagt så väldigt mycket av det som vi kan knyta till torget och torgpumpen vet vi att det är Kristinehamns tema på. Precis. Och vi har ju ett dubbelt syfte kan man säga med boken. Det ena är ju att lyfta fram staden Kristinehamn för den som är Frödingintresserad. Det är ju det ena. Och det andra är naturligtvis att ge Fröding ett uppsving i sin egen barndomstad. Så att det är en bok för Kristinehamnarna också. Precis. Och därför har vi samlat de som vi på goda grunder tror oss veta har en stark Kristinehamnskoppling i boken. Så då får man med sig dikterna på köpet. Precis. Ja, det är ju, utöver det så har vi ju redan två av dina medförfattare har vi ju redan fått lära känna här på scenen. Eller? Precis. Kerstin Stenberg skriver om egentligen hur Frödingården kom att bli hennes hem och Frödingårdens öden under de 30 åren som hon och Bernt har bott där. Och Öyvind Åsberg skriver om Erik Rafael Rådberg i boken också. Det är ju en skulptör från Kristinehamn som han mötte Fröding på dödsbädden egentligen. De kände varandra inte i livet, men han blev kallad till Gröndal när Fröding låg på lite parad för att fotografera, för det var hans ursprungliga yrke. Han var son till fotografen i Kristinehamn. Och där tog han de bilderna och efter detta då så har han gjort vissa konstverk. Precis. På Sangrundsudden i Karlstad utanför museet. Och den mest kända är väl den här, alltså en axellös byst kan man säga, som står på Gröndal på Djurgården där han skulle haft sitt sitt sista hem. Tanken var från början att statyn skulle stått ute här på Halster, men det var fel skala. Den var för stor och för det blev inte rätt att ställa den framför herrgården här, så då fick den hamna i Djurgården istället. Ja, Öyvind Åsberg skriver där i sitt kapitel om att inte nog med att det var den Kristinehamnaren vid Frödings dödsbädd, utan det var ju förstås en till också. Och hon får ju ett eget kapitel, Signe Trotsing. Ja, bland de första årsböckerna som vi gav ut, det var Skallen och sköterskan, där Hjelmer Minchanek har samlat Signe Trotsigs brev till Cecilia Fröding, där hon
rapporterar hur skalden har det på slutet. Mm. Och det har var länge liksom det mesta som hade skrivits om Signe. Men Louise Jakobsson i boken här, en för detta guide på Alsters herrgård och arkivarie till yrket, hon har grävt vidare i Signes historia. Det är en ganska typisk Kristinehamns familj kan man säga. Pappa var vid järnvägen, därför hamnade man i Kristinehamn. Där föds Signe och sen får vi följa henne genom sjuksköterskeutbildning vid Röda Korset och så vidare. Och hur hon till slut hamnar som Gustav Frödings sköterska på Gröndal. Väldigt, ett gripande livsöde. Verkligen. Och ditt eget kapitel då? Vad vill du säga mer om det? Du har ju en mer sammanhållen bild av liksom hans tid i Kristinehamn och en historik. Ja, jag ville ju egentligen ge bilden varför hamnade Fröding i Kristinehamn och vad gjorde han när han var där. Och hur har det präglat honom? För det är ju som sagt en period i hans liv som dels bortglömd och sen så kanske han har ett litet skevt rykte kan man väl säga, att det bara skulle vara en sorg och bedrövelse. Men läser man till exempel hans barndomsvän och snudd på fosterbror Adolf Lundbom, en liten kristinehamnskille som fick flytta in hos Frödings för att Gustav skulle inte bara skulle ha systrarna att leka med utan även någon jämnårig pojke. Och läser man hans minnen från den gemensamma barndomen så får man en ganska lekfull bild av vad de gjorde. Mm. Kan det ha någonting att göra med att liksom en stor del av Frödings diktning föds ju någon typ av ledande hit och dit. Det var man ju känslan av att det är väldigt mycket vemod och väldigt mycket. Men tiden i Kristinehamn får man ju känslan av att den är relativt odramatisk kanske. Kan det vara därför som det inte är så väldigt många? Det är en långsökt gissning kanske, men det är inte jättemånga dikter kanske som handlar om just den tiden. Ja. Nej, motiven kommer ju väldigt sällan från Kristinehamn. Det är livet runt torget som kommer med. Mm. Men däremot, återigen då Adolf Lundbom, han fick ju dela rum med Gustav och uppe på vinden i Fröninggården, och han vaknade på natten av att Gustav låg och läste vid vaxljusets sken. Och då var det Walter Scott och Tegnér och Anders Fryxell, och så han plöjde historieverk och sånt som han fick låna i pappas bokskåp. Och det han läste då, det fick ju Adolf återuppliva dagen efter. För då skulle det lekas det som Gustav hade läst. Och Signe Trotsig fick också leka det som Gustav hade läst. Vi hörde Kerstin Stenberg citerade hur hon skulle vara slavinna och Gustav skulle vara sultan. Och han lekte ju hela livet det som han hade läst. Precis. Så spåren från Kristinehamn tror man kan hitta på hur många ställen som helst. Mm. Har du något mer så här som du har lärt dig som har varit en överraskning om just Kristinehamns tiden som du inte visste innan du började gräva ner det här? Det som är... Det finns ett klassiskt möte när Maurits Hellberg, hans bästa vän genom livet, de sågs ju när Gustav började som 15-åring på läroverket i Karlstad. Och Maurits Hellberg tog studenten ett år tidigare än Gustav och han var på sitt första sommarjobb. Han var privatlärare på en herrgård utanför Karlskoga och hade en lördag ledig, och då tänkte han, jag tar tåget till Kristinehamn och letar upp Gustavs hem och ser om jag kan träffa honom. Och när han tar sig dit så det är ingen hemma, tror jag. Det verkar tyst, men det står olåst. Så han går in och tänker att kan väl hitta någon piga eller så som kan hälsa att jag har varit här och sökt Gustav. Men då hör han någon uppe på vinden. Så han går upp i vindstrappan och där kommer mamma Emilia i tröja och underkjol. Och undrar vem det är som kommer där. Och de blir stående i 10 minuter och pratar och pratar. Och alldeles gripna bägge två. Precis. Sen så går han ut på stan och träffar Gustav. Han hittar honom när han kommer vandrande på stan. Ja. Så det är lite häftigt. Det är bästa vännens enda möte och enda ögonvittnesskildring som han själv bjuder på från kompisens barndomshem. Hur är det med dig, Björn, och din relation till Fröden och Kristinehamn? För du har ju skrivit tonsatt några av de dikterna som vi nu har lärt oss är från Kristinehamn. Ja, min relation till Kristinehamn är i och för sig stor så till vidare. Där hade jag mitt första jobb som mot avlöning, och där var jag och jobbade när man byggde Picassos monumentet. Men det är en annan och helt annan historia.
I övrigt så kan jag väl inte säga att jag har så stor Kristinehamn. Jag kommer från norra Värmland. Och det ska ni ju veta att Kristinehamn låg väldigt långt bort från oss där uppe i min barndom. I min ungdom. Det var ett äventyr att åka till Karlstad. Ännu större äventyr att åka till Kristinehamn. Men till Karlstad vet jag ju att jag var och åkt iväg med mamma och pappa för att få se de självöppnande dörrarna på EPA. Sådana nöjen vi hade på den tiden. Ja, så att jag, sen har Fredrik förstås som är en kunskapskälla i stort mått. Han lär mig mycket hela tiden. Det är fantastiskt att vara ordförande i ett sällskap där man har en styrelse som har såna här kunskapare. Det är härligt. Tack. Tack. Verkligen. Är det något mer du vill säga om boken? Sådär, eller? Känner du att vi har fått med det? Man måste nämna omslaget avslutningsvis. Den 10-årige Gustav Fröding. Ett underbart foto. Det enda som finns från den åldern. Anita Stjernlund Lund som har formgivit boken. Har skapat omslaget. Blåklint blå som Gustavs ögon är boken. Och där ser vi den. Den lille Kristinehamnaren. Det är en pärla. Tack så mycket. Det var jättekul att höra dig berätta om det här. Vi ger några minuter nu så hinner vi rigga nästa program här. Så ska bli väldigt kul att höra Gunnar också som fisk här. Jag har hört en gång förut och det så sitt kvar nu för guds skull. Efter paus. Ni får väl sträcka på benen först. Ja, men då tackar vi och så ger vi killarna en applåd. Och så tar vi en liten paus och nu ska Gunnar Axelsson Fisk ta oss med på ett äventyr. Det ska bli väldigt kul. Men tack ska ni ha så länge. Tack så mycket. Tackar. Tack.